varför krävs två olika formler för att få rätt poäng här då i sjukamp? Ja, då får vi tänka på vilka är det som vinner när vi springer. De som vinner, det är de som springer fortast. Alltså får den minsta möjliga tiden. Så löpgrenar gäller det att få så litet M som möjligt, så litet resultat som möjligt. Däremot i kastgrenar, där ska man kasta så långt som möjligt. Så det längsta resultatet vinner den grenen. Så här så ska vi ha ett så stort resultat som möjligt. Så därför kan man inte kombinera de här två olika typerna av grenarna och skriva en enda formel. Vi måste ha två olika. Så jag skriver här bara ett kort litet svar. Svar i löpgrenar. Vinner den som har snabbaste tiden. Det vill säga minsta M i kastgrenar. Vinner den som kastar längst. Det vill säga har största M. Sådär. Så det är därför då vi behöver två stycken olika formler då. Därför behövs två formler för poängsättning.